Jag ska börja med en bok som väckte väldigt mycket uppmärksamhet på bokmässan. I helgen och den heter Bara jag vet vem jag är. Det här är en bok skriven av Sture Bergvall. Thomas Quick, som han, hette i media och som han själv kallade sig, Han erkände över 30 mord. och Han dömdes senare för åtta, och han frikändes. Senare. Det är en otrolig historia, när man läser den här och det är hans egen. historia. Många andra böcker har skrivits. Jag skulle bara vilja också citera ur ett öppet brev som hans egen bror skrev. Jag har också bjudit in honom hit. Och hans bror skrev nämligen att... Jag vet inte vilka mekanismer som gör dig till ett monster. Jag vet inte vad experterna har att säga om detta, men nu vet jag att du är min bror och jag älskar dig. Det här publicerades som ett, ett öppet brev. Eh, välkomna hit, både Sture Bergvall Tack. och Sten-Ove Bergvall. Jag tänkte faktiskt börja med det som ju var den bild som många hade av dig, alla hade av dig. skulle jag säga, Även din familj, och dessutom kanske många fortfarande har. Och det är den här monsterbilden. Du, du levde ett liv på, eh, inom den psykiatriska vården på Säters sjukhus i över 20 år. Och det blev på något konstigt sätt när man läser den här boken din familj. Väldigt mycket min familj. Jag var ju på en liten sluten avdelning. Vi var sex intagna på den här avdelningen. Och den, den beskrevs också som, som en familj. Jag vet i en intervju där avdelningsföreståndaren sa en aktuell intervju, var det, han sa att vi har en väldigt familjär stämning på avdelningen. Det där har jag velat beskriva i boken. Jag har också velat beskriva mekanismerna bakom de här erkännandena. Hur ett litet MU blir Rätt i mord. Um... Om, man, om man bara för att klara ut det här säger att du var missbrukare. Det är viktigt att veta. Ja, du var det väldigt viktigt. beroende av amfetamin och andra droger. Du hade varit dömd tidigare också så att det fanns en bild av dig att Absolut. du är en missbrukare, du är farlig, du är psykiskt instabil, och därför fanns du på ja. Och sen så är det, ju det här, Den här vänligheten mot dig och där du hela tiden eh, nästan matas med att, eh, narkotikapreparat som om det var godis och, så, och du får väldigt ångest och abstinens, och så får du mer... Då får man en känsla av att det är då du kommer på att du skulle kunna ta på dig mord för att få mer. Visst, det, det Ja, det, väldigt grovt är det så det gick till. Alltså det var en... Jag har ju en, en liten historia i boken där, där vi är på första vandringen i Sundsvall. Mm där jag hade sagt att jag kanske har dödat Johan Asplund. Det finns ju orsaker till varför jag säger så också. Men bara för att visa på det här belöningssystemet. När vi hade gjort den där vandringen utan några som helst resultat så tycker läkarna Säger till läkarna att det här var ju ett fantastiskt genombrott. Hon man väldigt upphetsad. Ja, av att absolut. vi stannar ordet. vid en restaurang och så sitter vi och äter en god mat. Jag fick beställa in vad jag ville ha, och så säger överläkaren att ja, det här har varit så framgångsrikt, nu firar vi med en cigarr. Och, ja. alltså, den, den stämningen var det. Den innerliga önskan att, att skapa något unikt inom psykologin, inom psykologin. Och Då skulle man också gå tillbaka till barndomen. För Du träffar en annan person som är väldigt känd i media, Lars Inge Svartenbrandt. Ja, han var Vid det bra, tillfälle, ja. som också bekräftar det här, att svaret finns i din barndom. Ja. Och Då börjar du gräva i den. och det blir ju den ena mer bisarra historier efter den ja. andra. hur din, med, Övergrepp från din far ja. och din mor. Det beskrivs som en väldigt dålig ja. familj att växa upp ja. i. Ja. Absolut, så var det um, Det fanns ju idéer, och en bärande idé om att en, en svår barndom ledde till svåra brott. Och de här svåra brotten var kopplade till de här händelserna i barndom. och Här skedde en växelverkan där den ena historien bekräftade den andra. Sture Bergvall, skulle du kunna beskriva hur madde du då när du i princip var beredd att göra vad som helst bara du fick mer knark i form av narkotikapreparat? Det Ja, var det har varit det smärtsamma med att, att, att skriva den här boken. Det är också Att, att se på sig själv och, och minnas hur embargligt dåligt jag mådde. Vid vallningar var jag psykotisk. Jag kunde se, jag kunde se, vid ett tillfälle så såg jag en örn som lyfte en vit räv. och Jag ropar till polismännen runt mig och, och psykologerna att räven måste vara röd. Jag blev, Rädd. Alltså jag var så rädd och skrek att räven måste vara röd. Så upprepade det och så, så slog med armarna på det här viset. och Det tolkades som om att jag pekade ut ett gömsle där ett skulle ha legat. Alltså så absurd var den här världen. Så, så, så galen var den, och jag var galen i det här. Och sen nyktrar du till ibland under de här perioderna. Tillräckligt med droger, i det och blir oerhört ångestladdad av vad du hittar på. och och vad du säger och försöker ta ditt liv. ditt Ja, upprepade gånger. Ja. Och då får du mer? Då får jag ännu mera droger, som gör mig ännu sämre. Mm. Alltså, jag brukar säga, att, och betona det också att under de här åtta Quick-åren var jag inte nykter en sekund. Mm. En bizarr händelse är när en känd eh, psykiater igen väl, eh, och, vit och ska vittnespsykolog också dessutom, tycker att, ni ska, att du ska titta på när lammen tystnar. Ja. Och det gör ni. ni sitter ihop med en, du sitter med en anställd. Jag är med en, en vårdare. Vad ville han med tystnar. det? Meningen, tror jag... nu ska jag inte tolka honom. Och jag har varit noga med det här, att inte tolka andra personer. i min bok. Men, men meningen var ju förstås att, att jag skulle känna igen mig och, och förstå de inre mekanismerna med hjälp av att titta på en film. Vad kände du? när du såg den här? Det är en oerhört obehaglig film. Ja, det, det, det obehagliga var ju att vårdaren, då, som sitter bredvid mig, tycker att att hennes läktare var lik mig själv. Mm. Så visst var det. Mm. Och... Er barndom, som du grävde i och fantiserade kring och hittade på saker kring, den kom ju ut också till allmänheten. Och Bredvid dig sitter din äldre bror, tio år äldre bror. Och, och Du måste ju ha reagerat starkt på den bild som kom fram. Ja, det gjorde jag förstås. Eftersom... Vi fick ingen som helst information att det var någonting på gång när det avslöjades att Sture skulle vara en massmördare. En, en massmördare. Så att Jag fick den bilden via media, och, och, och det slog ju verkligen ju ner som en bomb bland oss. Hur var uppväxten? Om du skulle beskriva? Vad kommer du ihåg av Sture? En, en trygg uppväxt. Vi var med, sex syskon. Vi var sex syskon hemma. En trygg uppväxt med... Flitiga, arbetsamma föräldrar som bara tänkte på sina barn. Att barnen skulle ha det bra att barnen skulle, skulle ha en bra utbildning, inte minst. Det var, en väldigt, det, fanns en, det var en väldigt positiv inställning till bildning. Det fanns en bildningssträvan hos våra föräldrar. Som, som drev oss mycket och som, som gjorde oss trygga. Det här är, eh, du föds på 50 talets Sture, ja. och du är tio år äldre. Och sen eh, kan man också säga När du växer upp på 60-talet anses homosexualitet en, som en sjukdom. Så, var det. så ganska tidigt upptäcker du att du gillar killar ja. och går och bär på det. här. Ja. Och så En gång så säger du till en kille som du är kär i då är du en tonåring bara. Jag är en tonåring 15 år gammal. Det var sko, det var dans på skolan en skoldans var det. och jag hade bestämt mig att på den där skoldansen skulle jag tala om för Bo som jag kallar honom i boken att jag, att, att jag älskade honom och jag såg Kent krama Inga Lill och, och jag såg Sven Olof pussa Margareta och, och, och som tonårspojk hade jag ju också mina romantiska mm. drömmar och, och föreställningar. Så jag kliver fram till den här grabben, vi var jämnåriga, och, och talar om för honom jag, vill, jag tycker om det, jag vill bli ihop med dig. Det. det som händer är att jag tycker att musiken tystnar. Eh, och så ropar Bo att det är en jävla bög här som vill knulla. Mm. Eh, och det där fick ju Oerhörda konsekvenser. Jag blev kallad till rektorn som ansåg att mitt beteende hade varit alldeles förfärligt. Och rektorn skickade mig till en och det här Besöket resulterade i att, att man skulle bota min neuros. Att vara homosexuell var nevrotisk, och det skulle botas. Och man skulle bota det via en Chockbehandling med insulin. Det vill säga, jag fick insulinsprutor och försattes i medvetslöst tillstånd. och det där, upprepades gång på gång. Så där startade eh, min problematiska livskarriär. Jag började sniffa. Min favoritdrog var lön, där Jag smög med undan och, och, och sniffade. Ja. sten vad kommer du ihåg? av det här? att till exempel Sture var homosexuell och att han behandlades på det här sättet? Ja, tyvärr så kommer jag inte ihåg mycket. av det. Det är som sagt, det var tio år mm. oss emellan. Och när han var i de lägre tonåren då var jag redan uppe i utbildningsfas och tidig karriärfas. och, så där. och Dessförinnan hade jag varit tonåring med alla när Sture var lite yngre. Mm. så att, Jag hade missat det där. Det var inget det talades om i familjen. heller. Mm. Så jag kände till väldigt lite eller ingenting men att Sture var en outsider, som man får en känsla av när av han beskriver sin egen uppväxt? Nej, jag tror inte det. Specialbegåvad. Intelligent och med en lite, lite entreprenöranda i sig. Mobbad Men, och så där? Det nej, det, det hade jag faktiskt och ingen tanke Hur reagerade du det på det? när de här skrivningarna kom? då? Att Sture säger att för er pappa hade förgripet sig på honom, och mamma. hur hon var och så vidare. Ja, det blev ju väldigt mycket en, en självrannsakan. Vad va, va har jag lärt i för bubbla som inte känner till någonting om det här? Men efterhand så, Jag skrev ju bland annat en bok då på den tiden, mm. som jag pratade med dig om här på tv för mm. ett, och ett, och ett halvt år sedan. Då var jag totalt ovetande om detta. Jag hade bara fått via tv att Sätermannen hade erkänt mordet på Johan Asplund. Och det fick mig alltså att sätta igång en process där jag var tvungen att undersöka möjligheterna. Finns det en möjlighet? Och, och, och jag, såg, då jag tog till mig bilden som jag fick från media som ursprungligen kom från utredare och ifrån psykiatrin. Att, det var ett, att jag hade ett monster till bror. Mm. Så jag utgick ifrån det, men det var ju så mycket som talade för att det inte kunde vara så. När kom, när kom den första tanken? Då, att det kanske inte är så här? Den kom, den kom nog omedelbart. Samtidigt som jag då hade jag ville gärna tro på rättssystemet att det var sant det jag hörde men, men det fanns ju hela tiden någonting där som sa mig. Eftersom mycket av vad du berättade det visste jag ju var lögn och fel. Det visste jag ju. Det finns ju människor då anhöriga som har suttit också. Dels dina egna anhöriga som du har känt väldigt skuld gentemot och så finns det anhöriga till dem som har blivit mördade och där man inte har hittat och vet inte hur du egentligen har gått till. Hur har du tänkt på dem? Det här har ju varit en lång och svår process. Eh, när och narkotikaklassade läkemedel sattes ut så gick jag in i sju års tystnad. Eh, när de togs bort? Ja. Jag slutade terapin. Jag hade ingen kontakt med yttervärlden. Ingen syskon, ingen annan. Jag släppte inte in någon journalist. i min värld. Jag levde verkligen i sju års tystnad. Och de där sju tystnaderna är väl kanske de värsta åren i mitt liv. Där Jag grubblade väldigt mycket över de här frågorna. Jag, jag försöker också beskriva de tankarna och, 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 och de känslor det väckte i mig. Sen det när då Hannes Råstam dök upp. Och... Journalisten som faktiskt var den som såg till att du sitter här idag kan man ja, säga. Ja, absolut. Mm. Hannes Råstam är... Jag blir väldigt rörd när jag tänker på det. Han, han är alltså den sanna hjälten. i mitt liv. Mm. Han lever inte idag. dag. Han ja, dog när han satte punkt för den bok som kom ut sen. Ja, precis. Mm. Mm. Och Det innebar ju också att när jag sa till honom som det var, och kunde säga som det var eh, så började mitt ansvarstagande. Att, att, eh, jag gick in i en fem år lång resningsprocess som var tuff. det var ohyggligt tuff. Eh, men där jag, var trygg, jag var trygg. Hannes lärde mig väldigt mycket. Väldigt tidigt sa han till mig att kom ihåg. Du får inte gömma någonting. du måste fram med allting. Du får, får inte gömma någonting. Och, och, och Det tog jag till mig. Han fick ta del av allt. alla journaler, alla mina brev, alla mina anteckningar. Allt. Och dina tidigare brott, ja. tidiga brott. som Du är dömd. Du är ja. ju dömd för pedofilibrott. Kan man säga det? Sexuellt ofredande. Sexuellt ja, precis. Mot på, unga pojkar. På 90 1900. Mm. Det, det finns ju också en, en historia kring det i mm. ett, ett sammanhang, naturligtvis. Mm. Ehm, och väldigt avgränsat i tid, 1969. Ehm, men men det? allting lyftes Om man tar de brotten fram. som du dömdes för och som det finns i historien, var det också saker som du har grubblat över, hur det blev så? Ja. Ehm, alltså jag, jag fick ju tidigt klart för mig att, att jag inte fick vara den jag var. Uh, um, de här korrigeringarna som försöktes göra med mig Även elchocker eller jag fick se... Uh, den, där man skulle stoppa mina idéer om, om homosexualitet. Jag fick se bilder på nakna män och kvinnor, ljusbilder. Uh, och när det kom en bild på en naken kvinna hände ingenting. Och när det kom en bild på en naken man fick jag en elektrisk död. Och det där har ju format och präglat mig. naturligtvis. Jag, jag, mitt livs stora förälskelse var en 15 år äldre man och, som jag hade ett, ett, ett väldigt fint förhållande med. Och han, Plötsligt en dag så var han död. Han hade tagit sitt liv. Och det finns, finns sådana saker som måste sättas in mm. i, i, i sammanhang. Och det är mycket av det här har du skrivit, och det är klart att människor på Facebook nu när de lyssnar på det, har mycket synpunkter och åsikter om det här. Och det har du också skrivit i förordet. Många kommer att tycka både före och efter, ja. och för, även när du inte längre är det. finns. Är det. Var det svårt att ta emot en person som du till och med själv beskriver som ett monster? Du menar när, när, när eh, resningen var klar? och när... Nej, det hade ju varit en lång process. som vi då hade ju deltagit i. Jag hade ju levt förresten under de, de 15 åren, också med detta. Det jag, jag blev påmind om det utifrån mm. jag hade anledning gång på gång att, att grubbla över det. Förresten så var det faktiskt vid ett tillfälle då jag begärde att få träffa Sture på Säter. Mm. Det här var eh, runt 90 1990 talet Jag skrev ett, ett brev till honom, mm. ett, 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 tänkt som ett öppet brev där jag beskrev hur jag kände det, men där jag också var tvungen att erkänna att du är min bror och jag mm. älskar dig. Det var min hustru som uppmanade mig. att göra mm. det här jag gjorde det, och jag ville komma i samman med detta till Säter och träffa Sture. Mm. Jag, att Sture också, är övertygad om att hade jag fått komma då till Säter och träffa honom... Detta förhindrades alltså av mm. överläkare, sjukhuschefer åklagare, polisutredare... Nej! Även Stures egen advokat var med och förhindrade detta. Så jag fick aldrig komma. Vi är övertygade om att hade jag fått komma då så hade någonting hänt som hade gjort att Thomas Quick aldrig hade uppstått. och tillkommit. Mm. Det hade brutits då, därför att så känslosamt var det här. Så laddat! Så fullt av här komplikationerna som hade kommit när Stura hade hittat på de här historierna. Och Vi hade då säkert haft en uppgörelse om detta. Och Jag tror inte att Thomas Quick hade existerat om jag hade fått göra det. Men det var alltså inte vårt fel att det fortsatte, utan det var omgivningen. Hur blir du bemött idag av människor? För nu lever du sen vad är det, drygt två år tillbaka sen ett, två år tillbaka, ett, ja. ett vanligt liv. Ja, det, det går väldigt bra. Jag, eh, jag var ju på bokmässan. Förlaget ville att jag skulle vara där och presentera min bok. Och Jag blev alltså överväldigad av den vänlighet som möttes med. Har du varit orolig? väldigt orolig. Men möts av en, en vänlighet och, och lyckönskningar. Jag är djupt rörd och, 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 och uppfylld av det som hände i, i Göteborg. Och det är det viktiga, de, de vänliga mötena, de goda mötena. Att jag har återförenats med min familj, att jag har nyfina vänner i Jämtland där jag bor. Jämtland där det är det jag tar fasta på och, och, och som, bär, som bär idag. Boken som du har skrivit, Bara jag vet vem jag är, det är ju oerhört många detaljer i här. Vi hinner ju tyvärr inte gå in på allt det och många människor är i full gång på Facebook, hör jag mitt öra och tycker och tänker om dig. Men många av svaren från din toll, i alla fall din version, finns i den här boken. Precis så är det. Tack för att ni båda kom hit och... Eh, Hoppas att många frågetecken rättas ut för de som sitter och funderar Det tror jag. nu. Mm. Tack så mycket. Tack ska ni ha.